Det, ja, det är det. Det är TV. Det är Facebook TV. Oh. Du, är det något där som Facebook som TV media eller är det väl samma välvarsling där då sen vant länge nog? Det är något sånt. Jag kan ta en välvarsling. Jag är spåman, så är välvarsling som är ett väldigt gott gammalt råd de har, de som var välspåman förr i tiden. Det var det mest. Värst att det trosten kom tidigare ansura kom för sent. Samtidigt som det blev nordavind i 2 dagar i sträck och det regn minst en team de 2 första måndagarna efter påsk, rest det sker 2 år på rad, då blir det hipp som hopp. Det ser aldrig fel. Aldrig.